Ja, det är ju framförallt lite skrämmande tycker jag, och det är lite oroväckande, men ändå ett helt rätt beslut att ta, då det har varit diskussioner självklart här sedan igår kväll och framförallt nu på morgon då. Polis, Svenska fotbollsförbundet, SEF och vi klubbar då, men det finns inget annat beslut i en sån här grej att fatta än att ställa in matchen, för det här är så mycket större egentligen för hela svensk fotboll. När fick du vetskap om detta? I morse runt, ja, strax före 8-tiden. Vem var som ringde till dig då? Ja, det var Frank som ringde till mig. Han hade haft en kontakt då med Svenska fotbollsförbundet och de där uppe då. Nu Frank Andersson, klubbordförande? Klubbordförande, ja precis. Nu har jag även haft en kontakt med Håkan Sjöstrand då på Svenska fotbollsförbundet också. Så att vi har en löpande kontakt också då. Vad säger du om de här misstankarna som nu rullas upp då? Ja, jag ska ju vara lite försiktig och kommentera det liksom innan jag har fått någonting från första källa också liksom. Men det som vi har fått till oss nu är ju att spelare i AIK har blivit liksom pågådda med just både hot och krav, och liksom att de då ska, ja, fixa till ett visst resultat i våran match ikväll, och det är ju helt oacceptabelt självklart. Men det är bra att det kommer fram så här? Definitivt. Har du själv varit med om något liknande tidigare i den här världen? Nej, det har jag inte. Inte en endaste gång i hela min fotbollskarriär, och inte som ledare heller. Och därför man kommer så pass nära det nu, så känns det lite overkligt från början egentligen. Men liksom skrämmande som jag sa förut också. För det här är ju ingenting som vi överhuvudtaget vill ha in i svensk fotboll. Mötena mellan IFK Göteborg och AIK är klassiska möten. Nu blir inte det av ikväll. Sportsligt, var hamnar vi där? Ja, man ska ju inte säga att det sportsliga får stå tillbaks lite grann nu. Men sånt här beslut är liksom så pass viktigt. Så då får vi helt enkelt titta på att vi får försöka hitta ett nytt datum helt enkelt att spela den här matchen på. Och det som är viktigt för oss nu är ju att folk som är kanske på väg till matchen och rörelse och så här kommer att bli, att finnas till på stan, kanske runt arenan, för att det finns de som inte får reda på det här ändå. Det är viktigt att det blir lugnt tycker vi nu då, för det här är ju ingenting som vi klubbar egentligen kan påverka just nu då. Så vi hoppas ju att alla som har sett fram emot, precis som oss också, den här matchen ikväll, har förståelse för det här och framförallt ta det lugnt och fint på stan och runt stadion ikväll ändå. Vad kommer hända de närmaste timmarna uppe på Kamratgården? Ja, vi kallar det till möte här direkt och vi har 10-10, så vi har suttit med hela organisationen nu då och försöka strukturera upp vad ska vi göra idag för att blåsa av allting, få tag på allt folk, men samtidigt ha kvar en styrka ändå, så att vi kan kommunicera med folk som kanske kommer till stadion ändå liksom, och så här då. Och sen, ja, sen får vi titta på liksom, ja, som sagt, när ska vi spela matchen, och det blir många olika led i det här då, men framförallt kommunikationen med både Svenska fotbollsförbundet, polisen, SEF, AIK, och sen i slutändan också kommer det här att bli ett hett tema självklart på kommande möten som vi kommer ha, så att detta absolut inte ska få hända igen. Kommer detta att smyga sig in ännu mer svensk fotboll, tror du, i framtiden, misstänkta matchfixningar? Vi vill inte det, och vi kommer att göra allt för att inte göra det, för det här är ingenting som är hemma i fotbollen överhuvudtaget, och inte svensk fotboll alltså. Är du chockad över det som hänt? Ja, det är jag. För det är liksom, det var ju ingenting liksom som man trodde direkt skulle hända så här, och att vi får lov att ställa in matcher och grejer liksom. Det har ju varit någonting förut så liksom, för några år sedan liksom, som blev en grej så här, men det här, när man sitter så pass tätt in på det så blir det ändå, första reaktionen blir vad händer det här liksom, oss och våran match och allt.